Här visar Marie Serneholt upp sin nya kärlek på röda mattan. Det var vid utdelningen av Polarpriset som programledaren valde att ta med sig Johan Gunterberg. Den femår yngre pojkvännen är känd från humorgruppen De Vetu som fått stor spridning på Youtube. I mitten av mars i år blev det officiellt att paret är tillsammans. Det är efter att Serneholt brutit upp med stjärnstylisten Kristoffer Magzino i oktober förra året. Under torsdagen anlände hon med sin nya kärlek till Stockholms konserthus och tillsammans spexade de till det framför kamerorna. Paret har tidigare synts hångla teatraliskt i en av de Vetus musikvideor. Men Serneholt har hittills undvikit att svara på frågor om förhållandet.